Hej! Nu är det dags att titta på tillämpningar med kvadraträtter. Alltså hur du kan använda dig av kvadraträtter i textuppgifter och också i ekvationer. Första uppgiften. Hur lång är sidan i en kvadrat med area 35 kvadratcentimeter? Arean för kvadrater så räknar du ju sida gånger sida. Alltså egentligen sida i kvadrat. Och då har du fått svaret 35 kvadratcentimeter. Så alltså om du tar kvadratroten av arean så får du reda på hur lång är sidan. Så kvadratroten av 35 kvadratcentimeter. 35 är inte något som finns i en tabell, liksom i ettan, tvåan, trean och så vidare tabell. Utan nu behöver du ta fram räknemaskinen. Kvadratroten av 35 är lika med. Det vill säga sidan är 5,916 och så vidare centimeter. Två gällande siffror i uppgiften, så två gällande siffror i svaret. Så ungefär 5,9 centimeter. Det är viktigt att du nu använder samma räknemaskin alltid så att du vet i vilken ordning. För att vissa räknemaskiner slår man först kvadratrotstecknet, sen talet och andra tvärtom. Så att du blir bekant med din hjälpmedel. Har vi följande uppgift. Kvadraten på ett tal är 49. Vilket är talet? Och för att ta reda på vilket tal är så ta kvadratroten av 49. Vilket tal gånger sig själv blir 49? Jo, 7 gånger 7. Så både plus 7 och minus 7. Så svar 7 och minus 7 eftersom 7 gånger 7 är 49. Och sen ska vi ta titta på ekvationer. Jag har två ekvationer. Jag löser den här först utan kvadrat. Och sen tittar vi med en sån som har en exponent 2. Så helt vanligt. Börja med att först fixa bort plus 10. Genom väggen minus 10. Då blir det till vänster 4x och till höger 80. Och för att ta reda på vad 1x är så dividera med 4. Så x är lika med 20. Den andra gör jag egentligen exakt likadant. Ända till det sista steget. Det vill säga först fixa bort den där 10. Så du börjar alltså likadant oberoende om det är x upphöjt med 2 eller endast ett x. Till vänster blir det 4x i kvadrat är lika med 80. Sen vill du veta att vad är 1x i kvadrat så dividera med 4. Så får jag att x i kvadrat är lika med 20. Och nu är alltså frågan vilket tal gånger sig själv blir 20? Det vill säga du måste räkna kvadratroten på båda sidorna. Så då visar du bakom väggen dig med hjälp av en kvadratrot. Så x blir, där räknar maskinen igen, kvadratroten av 20 är lika med 4,47. Och nu är det inte fråga om ett mått. Det vill säga det kan vara både plus och minus. 2, så fortsätter det så ungefär 4,5 plus minus 4,5. Orsaken till varför jag den uppgiften skippar både plus och minus var att det här var fråga om en kvadrat. Så sidan kan ju inte vara negativ. Så då behöver du inte skriva ut det där plus minus där. Lycka till med tillämpningarna.